Tjänare, Stefan här. I den här filmen så ska jag visa er hur man går tillväga när man byter koppling på en traktor. Jag ska även berätta vad man bör tänka på vid utförandet. Och det här, det är en film som jag har producerat tillsammans med Olsson Parts i vårt betalda samarbete. Och traktorn vi ska arbeta på i den här filmen, det är en Valmet 605. Och om vi tittar på kopplingens placering så är ju den här. Ganska mitt i traktorn. Och det innebär ju att vi måste dela på traktorn. Och nu kommer vi till det här med vad man bör tänka på. Och det är en hel del saker. Och jag tänker att vi tar det här löpande eftersom. Så det vi ska börja med nu är att vi ska ta lös lite huvudplåtar, rör och andra saker. För att sedan komma åt anslutningar och annat. Så vi kör igång på en gång. Med plåtarna borttagen så kommer man nu åt att plocka isär olika ledningar. Vi har bränsleledningar och vi har oljeledningar. Och då den här traktorn är utrustad med värme i hytten, vilken lyx va? Ja, då har den ju även kylvätskeledningar. Och de här behöver ju plockas isär för att man ska kunna rulla isär traktorn. Och då är det ju väldigt bra att man märker upp det. Då sparar man mycket arbete. Så att man får anslutningarna på rätt ställe sen. Att man inte växlar plats på slangarna. Ja. Och såna här färgade plastband eller något annan form utav märkutrustning är väldigt bra att ha. För det sparar mycket arbete. Så nu ska jag märka upp det här och sedan plocka isär det. Jag ska även ta lös gasvajer och lite andra reglage. Och så fort att det är gjort så ska vi ge oss under traktorn och plocka lös drivaxeln. Ska du vara med du då? Ja. Och vid uppmärkande och demontering av ledningar så är det bra om man kollar efter läckage och annat. Och här har jag nu hittat 2 stycken bränsleledningar som är så torr och dålig. Så jag tar helt enkelt och klipper av dem. För då har jag inget annat val sen än att sätta dit nya. Ja, nu var alla ledningar vad gäller vätskor isärplockad. Och tittar vi här så håller jag i en kylarslang som inte alls håller måttet. Så länge den här satt på plats så var den tät. Men den är full av sprickor utifrån här och den har svullit upp på grund av att den har varit i kontakt med olja. Och ja, det här finns ju inte heller något annat botemedel än att byta ut den. Och man får ju räkna med vid en sån här operation att man får byta ut en del saker man inte har räknat med. Men det är även så att man får en bättre traktor än vad man hade innan. Och med det sagt så är det dags att riva isär elektroniken. Vid startmotorn och generatorn. Och även då så är det väldigt bra om man märker upp ledningarna. För att spara både tid och krångel.
Nu är all kabel urkopplad. Och man får ta det lite försiktigt när man arbetar med äldre elsystem. Då de kan vara lite skör. Men nu när det är gjort så är det dags att skruva lös drivaxeln till framaxeln. Nu är drivaxeln lös. Och vi närmar oss det roliga. Nämligen att dela på traktorn. Och det som ska göras nu, det är att man ser till att bakdelen inte kan röra sig. Har man en handbroms, alltså en parkeringsbroms, då drar man åt den. Har man ingen sån, eller att man kanske inte litar på parkeringsbromsen, då får man fixera hjulen med klossar eller någonting annat. Så att bakdelen verkligen står still när man ska rulla framdelen. Och det jag ska göra nu, eftersom jag redan har dragit i parkeringsbromsen, det är att jag ska hämta en pallbock. Och pallbocken, den placerar jag i framkant på växellådan. Det jag nu kommer att göra, det är att jag lyfter upp framdelen en aning. Och sedan skjuter dit pallbocken. Och kollar om det stämmer med något av hålen här. Det kan hända att jag behöver lägga någonting emellan för att få det att stämma. Och då är det av yttersta vikt att det inte åker därifrån. Det kan vara bättre att palla under fötterna. Eller att man tar någonting annat. Man behöver inte använda en pallbock nödvändigtvis. Bara att det man har där är tillräckligt stadigt och tål trycket. För annars så kan det hända olyckor. Och det man måste tänka på när man ska rulla isär en traktor, det är det att det är viktigt att det går rakt isär. Pallar man för mycket, då kan man ju få det man kallar för kutrygg. Att man får en glipa upp till när man delar på motor och växellåda. Och det är inte bra. Det är heller inte bra om man pallar för lite så att traktorn säckar ihop så här som en svankrygg. Utan här får man ha lite känsla. Men det är viktigt att det går rakt isär så här. Och det är ju för att man inte ska skada axlarna ifrån växellådan. Och även den nya kopplingen sen. Så nu så lyfter vi fram delen och kollar om vi får dit det här på ett bra sätt. Ja, det visar sig att det saknas bara lite grann. Och det är en sån här gång man är glad att man inte slänger bort såna här järnbitar. För sånt här är väldigt bra att ha en sån här gång. Nu ska vi se om jag har lyckats med pallningen. Det är inte alltid man gör det på första försöket. Och hjulen ska ju ta i nu, men inte för mycket. Och heller inte för lite. Jag kan röra fram axeln nu, den glappar framme i vaggan lite här. Och det tycker jag är lite för mycket upphissat. Jag ska plocka bort lite skimsning och så testar vi igen. Nu så ska vi se om vi lyckas bättre. Ja, nu känns det att framhjulen står lite stadigare. Och man måste även känna så att pallbocken inte går att röra. Vilket den inte går. Så nu tror jag att vi har hittat det här rätta läget. Och det som behöver göras nu, det är att man omsorgsfullt
fixerar vaggan på framaxeln. För gör man inte det, då kommer ju motorn att tippa åt något håll när man drar isär. Och då händer det olyckor. Nej, så att vaggan behöver låsas. Och hur gör man det? Ja, man kan tillverka träkilar som man slår in mellan framaxeln och stoppet på ramen. Det är ju stoppar där framaxeln tar i så den inte ska pendla för mycket. Om man slår i däremellan ifrån bägge håll, då får man en stark och bra fixering. Man kan även använda sig av kätting eller spännband eller så. Ifrån motorn och ner till framaxeln, bägge sidor. Så att man får en bra och stark fixering. Och det är det jag ska göra nu. Så där, nu sitter det som berget. Och det jag ska göra nu, det är att jag sätter domkraften framför framaxeln. För att balansera framdelen nu när vi ska dra isär det här. Många gånger så är ju tyngdpunkten bakom framaxeln. Men ibland så är det ju framför framaxeln. Och det här är ju olika på olika traktorer. Och det är ju viktigt att man har en domkraft som är tät. Som inte sjunker. Och det är ju viktigt att hjulen är smord så att det rullar lätt. Och att underlaget är slätt och fint. Så att det går lätt att dra isär. Man måste även se till att domkraften är fixerad vid motorn. Så att inte skålen på domkraften riskerar att hoppa ur sitt läge. För då kan det också hända olyckor. Och man kan ju förstås även använda sig av andra saker än en domkraft. Bara att det är hjul och kanske är hissbart och stadigt. Så nu när jag har gjort det, så fort jag har gjort det, då är det dags att släppa på skruvförbandet mellan motor och växellåda. Och sen så drar vi isär det här. Nu så är det säkert. Och nu är vi bra nyfiken, eller hur? Och se hur den här kopplingen ser ut. Jag tycker vi tar och river isär den på en gång. Ja, det är ju inga lätta grejer det här.
Det är ju även ganska mycket arbete med att byta koppling. Så därför tycker jag att man bör tänka till. Man funderar lite. Varför byter jag koppling? Vad är anledningen? Så att man inte riskerar att stå där med samma fel igen sen. För det vore ju onödigt. Det här normala slitaget, det går ju inte att göra mycket åt. Men man bör tänka till så man inte använder traktorn på ett sådant sätt som gör att kopplingen slits i förtid. Eller kanske rent av havererar. Så jag tänker att vi tittar lite på de här delarna nu och pratar lite om vad man ska tänka på. Och då börjar vi med lamellen. Och lamellen, den sitter ju då tryckt mellan svänghjulet och tryckplatta. Och den här, den blir ju eftersom man använder den lite tunnare hela tiden. Det här är ju då en slityta. Och det här går ju då förstås fortare om man slirar mycket på kopplingen. Använder man kopplingen försiktigt och på ett klokt sätt så kan en koppling räcka väldigt länge. Men det går väldigt fort att ta slut på en koppling om man kör på fel sätt. Man kanske har jättetunga vagnar efter traktorn och startar på lite för höga växlar. Eller något tungt stort redskap att dra och måste slira på kopplingen för att komma igång. Och då är det ju kopplingen som får ta stryke. Men oavsett om den har slitits ner fort eller sakta, så det som händer när lamellen blir för tunn, det är det att tryckplattan inte orkar hålla rätt tryck på kopplingslamellen så att det börjar slira. Och då får man ju byta ut den. Det kan ju även slira på grund av att man har fått olja eller fett på lamellen. Och en annan sak som kan göra att det slirar, det är det att tryckplattan har tappat sin spänst. Och det har ju ofta med tidens tand att göra. Det kan även bli på så vis med en tryckplatta att det inte går att koppla ur. Man får justera efter några gånger och till slut så brukar det inte gå. Och då har de havererat invändigt. Då har man en traktor som driver men som inte går att koppla ur. Och det kan faktiskt även hända på så vis om man har den här typen av lamell som har fjädrar här. Ryckutjämningsfjädrar. Att de här fjädrarna, ja ni ser ju här, hoppar ur läge. För att lamellen har gått så väldigt mycket att materialet blir utmattat. Och om en sån här fjäder hoppar ur läge, då kan det bli att den lägger sig ute i tryckplattan. Och man får en pedal som upplevs lite stum. Det går inte att trampa ur. Då får man också det här att traktorn driver men det går inte att frikoppla. Och då måste man ju byta ut den lamellen. Och det finns ju en annan typ av lamell som heter sintrad lamell. Och då har man vingar ut så här och så är det som sinterpuckar. Och de lamellerna är känsliga för övervarvning. Och när den lamellen övervarvas så gör centrifugalkraften att vingarna släpper. Så det måste man tänka på. Så finns det ju även olika typer utav tryckplattor. Dels har vi den här typen som kallas för solfjäder. Och sedan har du en annan typ som har som fingrar. Och den typen som har fingrar, den är inte känslig för att boxera igång. För den har spiralfjädrar här. Men den här typen med solfjäder, den har bladfjädrar här. Och vid normal körning, när du har motorn igång och lägger i en växel och släpper upp, då blir det drag på den här bladfjädern. Men om det är motsatt, att du ska boxera igång så att kraften kommer från växellådan och ska dra runt motorn, då får du tryck på de här bladfjädrarna. Och då kan det bli att de brister. Och brister de här,
då havererar tryckplattan. Då blir den obrukbar. Så har man en tryckplatta som ser ut så här, då bör man akta sig för att boxera igång traktorn. Det var de här bitarna. Och här har vi då svänghjulet. Och när vi pratar om de här sintrade lamellerna, med puckarna, så sliter de hårdare både på tryckplatta och på svänghjul. Så har man en sintrad lamell, då är det nästan ett måste att svarva svänghjulet vid byte. Och det är ju för att få en korrekt funktion. Annars så riskerar ju kopplingen att slitas i förtid och att den inte greppar som den ska. Ett svänghjul ska ju vara slätt och fint. Det här är ju faktiskt det. Här hade vi tur. Och vid svarvning så bör man kolla i verkstadshandboken så att det utförs på rätt sätt. Och jag pratade ju tidigare om att slira på kopplingen. Och det som kan bli också, om man slirar mycket på kopplingen, det är att man får sprickor i svänghjulet. Det blir en väldig värme, det uppstår en väldig värme om man slirar kraftigt på kopplingen. Och den värmen hamnar ju, ja, dels i lamellen förstås, men även i tryckplattan och i svänghjulet. Och då skapar den värmesprickor. Så sprickor i svänghjulet, det innebär ju att du får ha en mindre vagn bakom traktorn eller lägga om körstil på något vis. Så ska det inte vara. Och när man gör rent såna här saker, tittar vi på det här svänghjulet nu så är det ju fullt i lite damm och allt möjligt, så bör man vara lite försiktig. Gärna använda mask. För att det här dammet, det kan vara asbest i det. Det var faktiskt ganska sent, det är inte så väldigt länge sedan man förbjöd asbest i broms och lameller och sånt här, va. Så det måste man tänka på. Det måste man tänka på. Och nu har vi ju pratat om det här med lamell, tryckplatta, svänghjul. Och i svänghjulet så sitter det ju ofta ett lager som ska ge stöd till ingående axel på växellåda. Och här ska man inte snåla om man tycker att det där lagret verkar bra, jag byter inte det. Det är inga stora pengar i det och det är värt att byta det. För det är mycket jobb om man ska byta sen. Så byt svänghjulslager när du ändå är igång. Och så har vi det här med urtrampningslager. Vi kan prata så här förresten. Varför ska vi byta koppling på den här traktorn? Jo, det har att göra med det här. Just nu lät det rätt så fint. Men det har varit ett skrikande urtrampningslager lite nu och då. Kom och gått. Samt att fjädrarna håller på att ramla ur lamellen. Här har vi ett svänghjul som är bra. Men en tryckplatta som har gått rätt så länge. Så nu ska vi byta urtrampningslager, tryckplatta, lamell. Just den här modellen har inget svänghjulslager. Men vi ska även byta den här medbringaren. För sånt här behöver man kolla när man håller på. Kontrollera runt omkring så att det inte är andra fel också. Så att man inte bara spetsar in sig på kopplingsbyte. Kolla saker runt omkring. Har vi något oljeläckage? Det kan gå hydraulledningar inne i, det kan vara annat. Kontrollera så mycket som möjligt och gör rent. Så nu ska vi byta den här medbringaren som driver den främre axeln där. För den här har gjort sitt. Vi ska även byta bakre vevaxeltätning på motorn när man ändå är igång. Och så kan det vara klokt att titta så att växellåda är torr och fin. Så att inte tätningarna där också behöver bytas. Och att axlarna ser ut att vara i gott skick. Kolla så mycket som möjligt. Ta det lite extra tid för det är det värt. Så nu ska jag ta och plocka fram de nya grejerna efter att jag har gjort rent det här.
Efter rengöring så bör man kontrollera allting mellan kopplingspedal och urtrampningslager. Har man en kopplingsvajer, kolla så att den är i bra skick och sitter fast ordentligt. Är det ett länkage däremellan, kolla efter glapp, krokiga stag eller dåliga infästningar. Är det en gaffel som trycker på hållaren till urtrampningslagret, kolla så att det ser bra ut där. Och det här gör man ju för att säkerställa en bra funktion på den nya kopplingen. Och vad gäller hållaren till lagret så måste man kolla så att den inte glappar för mycket. Och det är särskilt viktigt på de hållare som är lite längre, som sitter på vissa traktorer. För jag pratade ju tidigare om olika typer av tryckplattor. Och den typen som har fingrar istället för solfjäder, den typen är lite känslig för vibrationer. Och vibrationer uppstår det om lagerhållaren är för glapp. Och det kan medföra att fingrarna går av. Och då kan man ju tänka, vad är det här för dåliga grejer där fingrarna går av? Men felet sitter ju då egentligen i lagerhållaren. Så kolla allt det här noga, åtgärda eventuella fel. Det är värt det. Och där var bakhjulstätningen lös. Och jag har även gjort rent här nu som ni ser. Och det var en fröjd. För här inne var ju halva höskörden. Det kanske inte är att rekommendera. Men det har ju följt med kardanaxeln upp. Ja. Nu är det rent och nu ska vi ta fram de nya delarna. Och delarna, de kan man enkelt beställa på olssonparts.com. Men känner man sig osäker, man kanske har frågor om produkterna eller helt enkelt hellre beställer per telefon, då finns det en mycket kunnig och trevlig kundtjänst hos Olsson Parts som gärna besvarar eventuella frågor, och där kan du även få hjälp att lägga en beställning. Och när du sen har fått hem delarna, vilket oftast går rätt så fort, då är det ju dags att kolla så att det överensstämmer. Men det ska ju kanske inte stämma på alla vis. Man vill ju kanske hellre till exempel ha en tjockare lamell än den som var utsliten. Man vill ju kanske att fjädrarna ska sitta fast istället för att de håller på att ramla ur. Ja. Men för övrigt så ser det här ut att stämma väldigt bra. Vi har ju ett urtrampningslager här som är tyst och fint istället för det här. Och tittar vi här, ja, det här, det är en träskruv. Det fungerar alldeles utmärkt att ta bort den bakre tätningen med hjälp av en träskruv. Se bara till att inte dra in den för långt, för då kan man skada vevaxeln eller någonting annat. Och när man då sedan har klargjort att allting ser ut att stämma, då är det ju dags att montera. Och det är det vi ska göra nu. Och då tänker jag att vi börjar med urtrampningslager. Så, nu sitter det nya lager på plats. Och då är det dags att kontrollera så att lamellcentrumet löper lätt på splines-axeln. För det är väldigt viktigt. Och gör den inte det, då får man ju åtgärda axeln så att det löper lätt. Och här går det väldigt bra som ni ser. Vi ska även kontrollera så att medbringaren också har lätt att löpa på den främre axeln. Ja. Och är det så att man väljer att smörja de här splinesen, då bör man använda ett torrt fett och smörja väldigt sparsamt.
För att centrifugalkraften gör ju annars att fettet slungas ut och riskerar att hamna på lamellen. Med en slirande koppling som följd. Så ett torrt fett och smörj sparsamt om det är så att du väljer att smörja. Och det gäller ju då även de traktorer som har smörjbart urtrampningslager. Smörj sparsamt. Och när man har isär så här så kan man ju passa på att kolla så att smörjslangen, om man har en sån, att den är i gott skick och fungerar. Så. Och med det här sagt så tycker jag att vi tar och monterar bakre tätningen på vevaxeln. Och innan man monterar den nya tätningen måste man vara noggrann med att göra rent. Och då kan man passa på att känna på vevaxeln så att det inte har blivit slitet vid tätningsytan. Det händer ju alltså att vevaxeln blir sliten där tätningen ligger. Och i vissa fall så kan det ju gå att sätta tätningen på en annan placering. Antingen en bit ut eller en bit in. Så att man får en ny tätningsyta på vevaxeln som tätningen går mot. Det här går inte att göra på alla traktorer och på den här traktorn behövs det inte. För att vevaxeln känns väldigt bra. Så nu kommer jag montera den nya tätningen precis där den gamla satt. Och sedan innan man monterar den nya så får man inte glömma att olja in den. Det ska löpa lätt. Så. När man arbetar med packboxar så måste man vara försiktig. Hade jag använt till exempel ett dorn nu så att jag trycker på ett ställe i taget, då är det väldigt lätt att det blir ett väck i packboxen och den tätar inte som den ska. Det jag gjorde nu var att jag använde den gamla tätningen och vände den på aviga. Och så har jag knackat med hjälp av en träbit. Så vi får stora ytor, tryck på stora ytor eftersom. Och det man gör sen, vilket jag redan har gjort, det är att man mäter. Nu tog jag ju djupmåttet på skjutmåttet och mätte här så att tätningen ligger rakt runt omkring. För den måste ligga helt rakt för att den ska täta bra. Så nu är det här klart och nu ska jag montera svänghjulet. Och svänghjulet, det måste man dra med moment. Så att man vet att det sitter på rätt sätt. Så. Man kan ju tänka att jag drar lite hårdare, då sitter det ännu bättre. Men det man gör fel då, det är att då sträcker man skruvarna. Så det blir i själva verket en försvagning. Så rätt moment vad gäller svänghjul. Och det är även sen när tryckplatta ska dit. Jag pratade ju tidigare om att olja in tätningen. Och nu är det tvärtom. Se till att inte ha någon olja eller fett på svänghjulet. Se till att händerna är ren. Ja, att de i alla fall är fettfri och oljefri. Att det inte smutsar av sig. För det vill man inte ha på lamellen, tryckplatta, svänghjul. För då riskerar det att slira.
Så där. Nu är den här också fastdragen med moment. Och innan man drar fast tryckplattan så måste man omsorgsfullt se till att lamellen är centrerad. Och det är för att undvika följdskador vid ihopmonteringen. Och det är en montering som börjar nu. Men nu kan man ju ta sig en extra titt så man inte har glömt någonting. Är det kanske någon slang som är lättare att byta nu än sen när det sitter ihop? Sitter urtrampningslagret på plats? Har jag kommit ihåg allting? Och jag har faktiskt gjort det. Jag har kollat det en extra gång nu och allt ser bra ut. Så att nu tar vi och rullar ihop. Ja, nu är vi ju framme vid ett lite trixigt moment. Och det är ju när man ska få ihop motor och växellåda. Och det är ju väldigt viktigt att de delarna kommer rakt mot varann. Dels höjdledes, det vi pratade om vid demonteringen. Men har man gjort en riktig pallning så ska ju den stå. Och domkraften får man ju justera tills att det är helt rakt. Men det är även viktigt att det kommer rakt mot varann i längsled. Så att det inte är så här. Utan det ska komma rakt mot varann. Och det är ju för att axlarna ifrån växellådan ska komma rätt in i lamellen och det. Och när man har kommit så långt att axeln tar i lamellen, då brukar det ta stopp. Och det är ju för att det behöver kuggas i. Och då kan man behöva snurra på motorn, vrida på svänghjulet. Kommer man inte åt svänghjulet så kan man ju använda sig av den främre remskivan till exempel. Och så snurrar man på motorn tills att det klickar i. Man kan även få vrida på tappen på kraftuttaget. Men då behöver man ju se till att kraftuttaget är ikopplat. Och samma gäller om man har en manuell växellåda, så är det bra om man lägger i en växel. Så att axeln står still när man snurrar motorn för att det ska kugga i. Och det kan ju vara till hjälp om man är några stycken när man gör det här. Men är man ensam, som jag är nu, då kan man ju ta hjälp av till exempel spännband och dra försiktigt på var sida. Men försiktighet är viktigt när man håller på med det här. Man får inte bruka våld. Utan delarna ska gå ihop lätt. Man får inte använda sig av skruvarna i sprängkåpa och tvinga ihop delarna. För har det inte kuggat i riktigt, då kan man förstöra lamell. Man kan förstöra andra saker, till exempel axlarna som går in i växellåda och annat. Så att delarna ska flyta ihop lätt och sen använder man skruvarna. Önskar mig lycka till nu. Nu har jag kommit så långt att axlarna tar i lamellen och medbringaren. Så nu sätter jag spännband på var sida och spänner försiktigt. Och sedan kommer jag att sno på kraftuttaget och motorn tills det kuggar i. Så där, nu kuggar det i. Och nu
kan man dra ihop lite till med spännbanden. För att sedan ta skruvarna och dra ihop det ordentligt. Och nu när traktorn sitter ihop så är det lämpligt att justera in urtrampningslagret. Och man ska ju ha ett litet spel mellan lagret och tryckplattan. För lagret ska ju inte snurra med när kopplingspedalen är opåverkad. Nej, det ska vara lite avstånd däremellan. Och för att ni ska slippa vänta så har jag redan justerat det här. Och sedan när det är dags för provkörning så ska man ju känna då att pedalen drar vid rätt läge. Så den inte drar alldeles för tidigt eller för högt upp. Men för övrigt så är det nu bara att montera tillbaks resten i omvänd ordning. Och det tar vi och gör nu så vi kan provköra, eller hur? Det här är nu de sista elkablarna som ska dit. Så. Jag har monterat dit alla oljeledningar. Nya bränsleledningar. Ny kylarslang där. Alla glykolledningar. Allt är klart. Nu ska vi lufta bränslesystemet. Ja, det är ju viktigt att man luftar bränslesystemet efter att man har öppnat ledningarna. För gör man inte det, då riskerar den här luften att vandra in i bränslepumpen. Och då stannar traktorn. Och så får man krångla massor. Men gör man så här, då slipper man krångel sen. Och är det så att man har en hydraulisk koppling, då är det viktigt att man luftar den omsorgsfullt. Och det är ju för att få en korrekt funktion på kopplingen. Så efter en sån här operation så luftar man bränslesystem och eventuell hydraulisk koppling omsorgsfullt. Och som ni ser nu så har inte jag skruvat dit plåtar på sidorna. Och det är ju för att upptäcka eventuella läckage eller så. Om man har dragit någon koppling för dåligt eller vad det kan vara. Men det som ska göras nu, det är att jag ska skruva dit drivaxeln. Och så fort den sitter på plats, då ska vi provköra. Vid första provstarten så är det klokt att gå några varv runt traktorn. Lyssna efter eventuella missljud.
kolla efter läckage. Och om det behövs, fyll efter olja och glykol. Och när det är gjort, då är det dags att provköra kopplingen. Och det gör vi nu. Och nu hör vi ju att det nya urtrampningslagret är alldeles tyst. Ja, det är ju allt annat än man kan säga om kopplingspedalen. Men tro mig, jag har smort den utan resultat. Men det vi ska göra nu, det är att släppa på parkeringsbromsen för att sedan lägga i en växel. Och nu ska vi se så att kopplingspedalen tar vid rätt läge. Vilket jag tycker att den gör. Det här känns väldigt bra. Och är det så att kopplingen inte tar vid rätt läge, då får man justera tills att man är nöjd. Men kom ihåg att bibehålla spelet mellan urtrampningslager och tryckplatta. Lagret får inte under några som helst omständigheter snurra med för jämnan. Och det är även viktigt om man har en dubbelkoppling där ena lamellen sköter kraftuttaget, att man verkligen provkör det här så att det frikopplar som det ska och att det även kopplar i sen. Mycket viktigt. Och det som är kvar för mig att göra nu, det är att skruva tillbaks plåtarna. Sen är det här arbetet färdigt. Och jag önskar ju er lycka till med att byta koppling på er traktor. Det är ju inte krångligare än man gör det. Tar man det lugnt så går det här alldeles utmärkt. Och på tal om att ta det lugnt, tar det även lugnt och försiktigt med kopplingen eran, så behöver man inte utföra ett sånt här arbete alldeles för ofta. Tänkvärda ord. Och känner man sig osäker vad gäller delar, beställning eller vad det är, ring kundtjänst hos Olsson Parts. De är jättebra. Och med det här sagt så tackar jag för mig. Och vi ses i en annan film. Hej med er!